Hei og velkommen til en ny episode av iform.no bodybuilding og fitness podcast. Som alltid så inneholder den här podcasten reklame och produktplacering för våra annonsörer. Och det kan också förekomma giveaways. Jag vill starta med att säga tusen tack till mina annonsörer som är High Voltage, Gym 2000, OD Nutrition, Manscaped och Hälsokostbolaget. Jag vill också ge en shoutout och tacka mina patrons som är Raimon, Helge, Espen, Siri, Anel, Sirine, Niklas, Stian, Geir och Jeanette. Och hjärtligt tack till Fredrik för väldigt god stötte. Om du vill vara med och stötta mig i podcasten så går du till patreon.com/Andreas_Adolfsson. Och alla nya patrons som signar upp får sällsagt en Gymbros t-skjorte som ett bevis på att du är en äkta Gymbro och stöttar podcasten. Husk att trycka like på videon. Om du inte allerede abonnerar på kanalen sätter jag väldigt stor pris på om du har lust att göra det. Och det gäller på YouTube, Spotify, Apple iTunes. Och på sistnämnt har jag blivit väldigt glad för en liten omtale samt rangering. Tusen hjärtligt tack. Idag har jag med mig en kar från Sverige. Han är 30 år gammal. Jobbar som kostrådgivare, PT och coach. Och han har en imponerande meritlista får jag säga. Han har tävlat aktivt sedan 2015 i både bodybuilding, classic bodybuilding, classic fysik och nu också senast mens fysik. Och med det så ska vi se om jag klarar att trycka på rätt knappar här. Så där. Och så gör vi så där. Och så säger jag välkommen till Joar Fällmar. Välkommen. Tack så mycket, tack. Du har precis kommit hem från Spanien. Jajamän, igår var det. Igår. Och det du var med i, var det Benvider Classic? Precis, Benvider Classic, ja. Och du var med i två olika kategorier, du var med i både mens fysik för första gången, förstod jag det som? Precis, jag drog en spontanare. När bestämde du dig för att bli med på det? Det har faktiskt varit en liten rolig grej som jag och några vänner har skämtat om i typ säkert 4 månader, men ingenting som jag har tagit seriöst. Sen var det inte för en, det var nog för en vecka, 2 veckor sedan som jag faktiskt började fundera lite på det och slog några poser och polarna sa det, bara fan det ser riktigt bra ut. Så att, och sen har vi sett liksom hur stora de är, killarna i mensfysik, NPC, olympianivå och allt det här, och de, det är ju tungvikt bodybuilders som kör mens fysik på den klassen. Mm. Ja, exakt. Så, att, så jag gjorde så att jag skrev till en nära vän, Nicky Malm här borta i Stockholm, som skickade ner sina MP-brallor. Han körde NPC, samma arena som jag var på nu i Spanien och körde i Alicante. Fast han körde en annan tävling. Jag tror han körde Empro Pro Qualifier eller vad den heter. Så han skickade ner sina MP-brallor till mig och som tur var så satt de väldigt bra, för vi är ungefär samma längd och samma mediumått och sådär. Så jag anmälde mig på plats, jag snackade med Emilio där on spot, så det var lugnt, betala en tusenlapp så fick jag dubblera där. Så jävla coolt. Ja, det var lite kul faktiskt. Men då kan man säga, då har du inte precis övat på de poseringarna så jävla länge. 30 minuter på sin höjd. men kände du dig komfortabel på scenen då? Ja, alltså både ja och nej. Det kändes bra så sätt att själva poserna i sig satt väl helt okej. Okay, men det var ju lite små saker som övergångar och att jag behövde ta ut poserna. Var lite mjukare i transitions och kanske försöka att sträcka på mig mer så man verkligen får ut axelvidden. För jag var ju bland de största i mensfysik där, det såg man alltså massa per centimeter. Men jag fick inte riktigt ut axelvidden, just för att jag har ju aldrig poserat på det sättet. De har ju ett väldigt speciellt sätt när de får ut latsen och liksom lägger axeln på och låter armen hänga. Och så sen blev det väl lite nervös när jag väl gick upp där och i comparison round. Men jag såg liksom hur duktiga de andra var på att posera. Liksom. För jag såg ju på skärmen och jag bara, shit, det här fan. Men det blev ändå ett silver. Så att, jag var väldigt förvånad. Jag trodde jag skulle få en tredje plats. Men när de ropade upp tredje, då var jag beredd på att gå fram. Så jag tog 2 steg fram. Så inser jag, vad fan, det är inte mig de ropar upp. Yes.
Ja, fy fan. Ja, då blir du nöjd med den placeringen då, med andra ord. Verkligen, verkligen. Och min coach sa det också bara, ja men det var ju en väldigt bra warm-up. Exakt. Ja, hur långt innan var det innan du då skulle ut på scenen i Classic Fysik? Det var, klockan var runt 10.00 när jag gick upp i Mens Fysik, 10.30 där omkring. Och Classic Fysik var vi 15.30-16, så runt 6 timmar innan. Okej. Ja, det är iskallt. Det är riktigt iskallt. Ja. Men gav det dig någon mersmak att vara med i någon klassisk Mens Fysik senare eller vid ett senare tillfälle? Ja, faktiskt. Alltså, inte så starkt att jag känner att jag vill satsa på det som proffs när jag väl får proffskortet. Men definitivt så att jag känner att jag vill köra det igen nu som en strategi att hårdna till och få ut kolhydraterna till musklerna ännu mer inför piken i Classic Fysik. För det var ju det som var lite tanken också, att gå upp med Mens Fysik och känna lite på scenen, få se domarna så de ser mig. Och jag får känna lite, få lite warm-up och ja, få en känsla för allting. Och det gjorde ju att jag var ju beredd när jag klev upp i Classic Fysik. Jag hade ju redan stått där, så jag visste exakt hur scenen kändes, hur värmen var uppe på scen, musiken, omgivningen, allting. Så att det var dessutom att jag torkade till ännu mer, blev ännu torrare inför Classic Fysik. Så det var en väldigt bra gameplan. Ja, ja, absolut. Och det måste ju också ha gjort att det tog bort kanske de nerverna som du eventuellt hade innan också. Man har ju alltid lite nerver innan du går upp på scenen. Oh ja, verkligen, verkligen. Det gjorde det definitivt. Häftigt. Och sen då så blev det dags för Classic Fysik. Jajamän. Och det gick väl ganska bra där också? Ja, det gick väldigt, väldigt bra faktiskt. Det var, fick till och med beröm av Emilio Martinez. Nej, Emilio, du vet vem jag menar. Emilio, han som har alla tävlingar där i Spanien, arrangören. Och gav komplimang för hur hård jag var och hur fina festen och sådär. Och sa att jag hade en väldigt fin och ljus framtid och så. Så det var väldigt kul att höra. Sen, som jag har förstått det, så var det väldigt nära mellan mig och tvåan. Och han som vann min klass, han tog ju overallen och blev proffs samma dag då. Ja, okej. Okay. Så man kan säga att det var bra. Det var bra. Det var en värdig vinnare där då. Ja, verkligen. Han var ju väldigt duktig. Sen de andra klasserna, de var tydligen inte så märkvärdiga, sa de, klassvinnarna i de andra. Så att det var tydligen jag, tvåan och han som tog overallen då. Alltså ettan i min klass. Det var vi tre som var bäst av alla klasser då. Okej. Det var ju väldigt nära. Då måste jag fråga, i MPC, hur är det där? Är det en öppen klass i Classic Fysik, eller går det på längd eller något sånt? Det går på längd, göra. Sen när man blir proffs då blir det ju en öppen klass. Då blandar man längdklasserna. Ja, exakt. Hur många längdklasser är det då i amatör? Det är olika beroende på vilken tävling, men ofta så brukar pro qualifiers där de bara har sju eller nio proffskort som delas ut. Då brukar det vara runt tre eller fyra längdklasser. Det brukar vara klass A, B, C och ibland D. Och jag tillhör ju egentligen klass C. Men nu var vi bara, jag tror vi var tre längdklasser om man hade slagit ihop det. Så att jag hamnar ju i klass B då istället. Okej. Okay. Och är det då killar som är längre eller kortare än dig? Kortare. Så kortare. Att jag var ju bland de tyngre på scen då. Ja, exakt. Så cool. Så att nu i Danmark om 12 dagar så är det är ju en amateur Olympia och då blir det fler klasser. Så där kommer jag köra klass C och Sakto som jag var där och tävla med, han kommer tillhöra klass B där. Okej. Jag hörde att de stängde påmälningslistorna i Danmark för det var det fulla listor rätt och slett. Ja, det gick riktigt fort där. Det var väldigt coolt att se. Så det kommer nog vara en väldigt stor tävling i Danmark. Och nu är du då i full prepp till Danmark? Jajamän. Jag käkade fritt på kvällen efter tävlingen samt morgonen. Sen var det på dieten igen. Okej. Okay. Kommer du köra precis samma upplägg som du körde fram till Spanien eller? Ja, nästan i princip samma. Vi har sänkt kosten ytterligare lite grann för att jag ska kunna komma in i klassen redan den här veckan troligtvis. Och blir det så att jag går ner mig väldigt fort så kommer vi kanske till och med ha
en liten refeed innan vi går på de sista dagarna inför Danmark där då. Mm. Okej. Och hur gör du de sista dagarna? Har du nollar du kolhydrater och sånt eller hur gör du? Nästan i princip gör jag det. Vi har totalt 50 gram kolhydrater och det är ju fibrer inräknat. Så det enda riktiga kolhydratkälla jag får i mig, det är 40 gram havregryn innan träning. Annars är det bara lax, mandelsmör, äggvita, sparris och grönsaker liksom. Riktigt roliga dagar då, med andra ord. Ja, men jag älskar lax och mandelsmör så det funkar faktiskt helt okej. Okay, ja, okay. Hur många dagar körde du i sådana? Förra gången så började vi på fredagen. Det vill säga ja, 7 dagar körde jag med den approachen. Och sen började vi ladda den 7:e dagen på fredagen efter inregget. Och jag vägde ju in med 100 gram till godo. Så det var ju väldigt nära inpå där att jag maxade vikten. Ja, exakt. Du har en viktgräns också, ja. Så du är tvungen att köra. Ja. Men hinner, eller tycker du själv att du hinner att fylla upp då från att du är inreggad och fram till att du står på scenen? Ja, så nu i Spanien hade vi tur att vi hade ju 48 timmar på mig tills jag körde mens fysik och 54 timmar till classic fysik. Mm. Så där hade ju gått om tid att fylla ut. Det var väldigt, väldigt bra med tider. Det var nästan perfekt. Och det är det som är tur nu i Danmark också, att då har vi inregistreringen på fredag morgon och sen tävlar jag på söndagen igen. Så det är samma sak där. Så det är perfekt för mig. Okej. Då ska vi se. Då tar vi bara och kör en kort reklampaus här för vi fortsätter. Strax tillbaka. På highvoltagesports.com finner du några av de absolut bästa och kulaste träningsskorna på marknaden. Med fokus på stabilitet, grepp, flexibilitet och komfort tillbyr High Voltage träningsskor som är skapt för goda ökter med ordentliga lyft. Så ta turen inom highvoltagesports.com och bruk koden GYMBROS10 för 10% avslag på prisen. Alltså koden GYMBROS10 ger dig 10% avslag på prisen hos highvoltagesports.com. Så där, då är vi tillbaka. Då tänkte jag egentligen vi skulle ta och gå tillbaka lite i tid till den tiden när du faktiskt började träna och vad det var som fick dig att hitta den intressen för just kroppsbyggning. Ja, det är ganska länge sedan nu jag satte min fot första gången på gymmet. Det var väl 15-16 år sedan jag klev in på gymmet första gången. Sen var det ju lite oseriöst första tre, fyra åren. Mm. Men det som fick mig att börja, det var nog mina äldre bröder som hade styrketränat länge. Jag kommer från en familj som har hållit på mycket med kampsport och motorsport. Så det har varit väldigt mycket enskilda individsporter. Mm. Så jag har ju varit van att tävla och så innan. Så att det just själva tävlingsmomentet det kommer ganska naturligt för mig. Men sen var det väl inte förrän ettan i gymnasiet som jag, när jag var 15-16 där, det var väl då jag började fastna mer och mer för styrketräningen. För jag var lite överviktig, spelade väldigt mycket dataspel, käkade mycket chips och godis när jag var i 13-14 års ålder. Så att jag gjorde min första rejäla def eller diet när jag var 14-15 där och när jag hade skalat ner en 30-33 kilo så fastnade jag för styrketräningen för jag insåg att jag byggde på mig muskler väldigt snabbt och tyckte att det var väldigt kul och framförallt styrkelyft höll jag på med väldigt mycket första 5 åren. Tävlade du i styrkelyft också? Tanken var att jag skulle göra det och även Athletic Fitness var väldigt nära att jag körde SM i Athletic Fitness där 2012 måste det ha varit som junior. Okay. Men så gick det inte riktigt in med det förhållandet jag hade. Det var mycket svartsjuka och så att käppar i hjulet så att det blev inte att jag gjorde min debut förrän 2015 istället. Och då var det Classic Bodybuilding som var debuten? Jajamän, tanken var, jag träffade Anders Lundgren här i Jönköping, jag flyttade söderut 2014
Så träffade jag han på sommaren hösten 2014 där och sa att jag ville köra Lucia-pokalen som junior i minus 80 bodybuilding. Men så tyckte han att, nej men bygg på det lite grann och så kör du classic bodybuilding som senior nästa år istället. Så då gjorde jag lyssnade på hans ord och det gick ju väldigt bra. Jag vann SM-kvalet, tog guld där. Sen var det vidare till SM då, 2 veckor senare där jag tog silver med bara något poäng från ettan där. Så jag var ju bara 23 år gammal när jag tog silver på SM i classic bodybuilding där. Oj, okej. Okay. Var du junior då eller? Nej, det var sista året som junior så att okay. Det var precis att jag inte fick köra. Okej. Men då om man går tillbaka då första gången du stod på scenen. Det är en sån upplevelse. Antingen så älskar man det eller så hatar man det. jag räknar med att du älskade det. Oh ja, jag tyckte det var bland det roligaste jag hade gjort. Jag var extremt blyg och var väldigt tillbakadragen och jag var väldigt tystlåten av mig när jag var yngre. Jag var väldigt, väldigt blyg och hade scenskräck och hade svårt för att prata inför folk och så. Men efter att jag ställde mig på scenen första gången, det var som att hela min personlighet var förstärkt och jag hade mycket lättare att få prata inför folk. Och det var som ett lås som låste upp sig. Okej, så man kan säga att det har hjälpt dig också utanför scenen, och inte bara på scenen men också i dagliga livet rätt och slett. Extremt mycket. Det har hjälpt mig väldigt mycket som person och som chef. Och jag har jobbat som butikschef och massa olika tjänster som säljare och så. Och det hade inte varit för sporten så hade jag aldrig nog kunnat jobba med det. Okej. Okay. Huh. Då de första gångerna du tävlade och så att säga åren, de första åren innan du gick på scenen. Körde du ett eget upplägg då eller hade du hjälp av någon coach eller något sånt då? Nej, jag körde faktiskt ett eget upplägg. Jag körde mycket med periodiskt fasta första 5-6 åren i träningen. Sen då när jag kom i kontakt med Anders där 2014 så blev det en basic bodybuilding kostupplägg med liksom 7-8 mål om dagen. Och, ja, ganska ett vanligt strikt upplägg med typ 33 makroupplägg liksom. Så såg det ut just då. Sen jag körde med Anders fram till 2017. Det blev väl mer och mer att vi bollade idéer där 2017 och sen efter det så coachade jag mig själv i ett och ett halvt år under off-season där och sen tog jag hjälp en kort period av Jonathan Fogelbergen för SM. Körde vidare mot nordiska och där körde jag på egen hand. Tog nordisk guld i lätt tungvikt i bodybuilding. Ja, det är minus 90 kilo. Precis. Så att jag kom tvåa på SM efter Keivan som senare blev världsmästare i lätt tungvikt. Så att jag fick en comeback mot han och vann över han på nordiska då 3 veckor efter SM. Ah, coolt. Och när var det, och det var då första gången du tävlade i bodybuilding där på? Precis, 2018 där. För då hade du växt ut av Classic. Ja, exakt. Jag gick upp runt, jag tror det var 10 kilo senvikt på 1,5 år jag hade utvecklats. En bra off-season då. Oh ja, en riktigt bra period. Vem har du som coach nu förresten? Cal Racetrick från England. Callum, the muscle mentor. Okej. Och det fungerar bra. Oerhört bra. Det ser så ut i vart fall. När man ja, det är klockrent. Vi klickar. Alltså, så. Det är riktigt, riktigt kul. Alltså, det kändes nästan som, bara efter en vecka med Cal kändes det som att jag hade känt honom hela livet. Alltså, vi skriver dagligen flera gånger, skickar videomeddelanden, röstmeddelanden, pratar i telefon. Han är väldigt engagerad i mig och ser en väldigt stor potential i mig så att han lägger väldigt mycket tid på mig och det känns oerhört bra. Coolt. Och det, vad ska jag säga, så som han coachar dig, är det någon stor skillnad i hur träningsupplägg och kostupplägg och sånt ser ut mot jämfört med andra coacher du haft?
Träningsupplägg kan jag faktiskt inte riktigt gå in på riktigt än, för jag har fortsatt köra min egna träning. Kjell kommer ta över min träning nu efter tävlingarna, sa han. Så att just nu vill han inte göra någon justering i träningarna som är så nära inpå. Så han kommer fixa ett upplägg för träningen när off-season börjar sen efter Danmark. Men jag vet ju utifrån vad jag har hört från honom och när vi har pratat om det, så har han ett väldigt likt tänk vad jag har, med väldigt tunga basövningar, med kompletterande, med mycket kompletteringsövningar med Fistia 7 och dropset, superset, giant set och så vidare. Så det är mycket sånt jag gillar, att man kör väldigt tungt i början och sen går över till mer isolationsövningar och pumpar ut och sträcker ut fascian och så vidare. Som volymmässigt sett, är du en av dem i de högre avdelningarna på volym, eller är du en lite volymkille? Jag skulle nog säga att det är hög intensitet och hög volym. Så det är väldigt tungt under väldigt lång tid. Så det är väldigt tuffa pass. Det är få personer som orkar hänga med mig när jag kör. Så det är väldigt intensivt där. Kör du varje muskelgrupp en gång i veckan eller fler gånger? Push-pull-legs kör jag, så att det blir en rullande, eller jag har push-pull-legs och så vila och så armar. Sen rullar det om igen i push-pull-legs. Det är det. Och det är 5 dagar då, eller? Ja, precis. 5 dagar. Tufft. Vad var det jag skulle fråga om? Du var ju med nu för ett par veckor sedan, så var du med på Better Bodies Challenge där du vann overallen. Jajamän. Du slog våran Jörgen Corneliusson bland annat i overallen där. Ja, oerhört fin människa. Så jävla trevlig och så enormt duktig atlet. Så väldigt mycket respekt för Jörgen. Han har varit en stor inspirationskälla för mig ända sedan jag träffade honom 2017 på EM. Han visar ju att det går ju att hålla på i den här sporten i många år framåt. Du har många år på dig. Oh ja. De säger ju det att man pikar efter 35, så att jag har väl 5 år på mig att utvecklas till det bästa då. I vart fall då, Better Bodies Challenge. Var det den första NPC-konkurrensen du var med på? Det var den andra. Jag körde en NPC-tävling, Iron Rebel Show, i Danmark 2018. Och då körde jag Classic Fysik. Det gick inte så bra där dock, för då mätte jag in på under 1,75, vilket innebar att jag fick bara väga 86. Och jag tror det har att göra med att jag sträckte inte tillräckligt på mig när jag mättes in. Vilket resulterade då med att jag blev kortare och fick väga mindre, och då var det svårt att fylla upp. Vi kör bara en kort reklampaus igen innan vi fortsätter. En del av stötten till iform.no Bodybuilding och Fitness Podcast blir bragt till dig av Manscaped. De bästa av de bästa när det kommer till allt om manlig egenpleje. Nu i november får du 20% rabatt och fri frakt med koden GYMBROS på manscaped.com. Så gör som över 2 miljoner män och beställ ett eget exemplar av The Lawnmower 4.0. Manscaped tillbyr nu The Performance Package som innehåller följande. Den helt nya trimmern The Lawnmower 4.0. Weed Whacker, en öre- och näshårstrimmer. Crop Preserver, en deo till ballarna som tar bort allt av gnissing. Crop Reviver, en toner och refresher. The Magic Mat, som tar hand om dina hårrester. Du får också ett par dritiga Manscaped Boxers. Och du får The Shed, en romslig reisebag i lär. Säljer alltid likt att hålla kroppshåret in check. Och jag har prövd utalliga trimmare och barberhövler. Då fick jag äntligen möjligheten till att testa The Lawnmower 4.0, och den gjorde jobben min så otroligt mycket enklare. Med sin Skin Safe Technology och keramiska blad så är alla små uhäll så gott som helt reducerade. Ingen napping eller lugging, och man slipper allt av utsläpp. Och husk att den fungerar lika bra till ryggen och brystet som till ballarna. Frun min har ju vanligtvis brukt något som för mig i vart fall följde som en evighet när hon barberade ryggen min. Men när hon brukade The Lawnmower 4.0 så räcker jag inte ens att bli lej. Det går fort och utan någon som helst napping. Trimmern har inbyggd lys och den är vandtät.
Du kan till och med mista den i do utan att den blir ödelagd. Som du liker håller styr på kroppshåret, så är det på tide att du också får pröva denna fantastiska kroppshårstrimmeren. Du vill göra både dina baller och din bädre halvdel väldigt glad. Eller kanske du som jänte på jakt efter den perfekta julegaven till mannen din. Då är detta verkligen den ultimata gaven som du kan ge. Hans sin egen pläje blir mycket enklare och du får en pen och glattbarberad man. I hela november får du nå 20% rabatt och gratis frakt med koden GYMBROS hos manscaped.com. Alltså 20% rabatt och fri frakt på manscaped.com när du brukar koden GYMBROS. Your balls will thank you. Då är vi tillbaka. Vad var grunden till att du gick tillbaka eller gick över till NPC? Är det på grund av proffsnivået där, att du har lust att vara proffs i där, räknar jag med? Ja, alltså sen splitten där 2017, jag representerade ju svenska landslaget 3 eller 4 gånger tror jag, med bra resultat. Och blev uttagen till VM när jag vann nordiska 2018, men både jag och min sambo blev båda uttagna när vi vann respektive klass. Men vi båda tackade nej där på plats, för vi kände liksom att vi har gjort vårt där och vi vill båda stå på Olympiascenen då. Och för min del, jag känner väl inte riktigt att jag vill ta mig så långt att jag vill kunna ta en topp 3 Olympia, för det, jag tror att det krävs så extremt mycket uppoffring av sitt liv för att ta sig dit. Och jag tror att det kan vara svårt att jobba heltid som coach och så vidare om man vill kunna ta sig så långt. Men jag vill kunna ställa mig på Olympiascenen och kanske kunna ta en topp 10 en vacker dag. Vill jag kunna göra. För det att eventuellt bli IFBB Elite Pro, det är inte lika lockande? Nej, det är det inte. Nej. Har du gett dig något tidsperspektiv nu hur länge du har tänkt att hålla på? Ja, alltså både jag och min sambo, vi har ju sagt att vi älskar ju den här livsstilen, att vi har sagt det att vi kommer ju vilja skaffa familj och så inom närmsta 3-4 åren. Men det kommer inte sätta stopp i så med tävlandet eller så, utan det kanske blir en kort period bara, sen gör man väl comeback några år efter det när barnet har blivit lite äldre. Möjligheten så av att leva rätt och sätt av byggningen, är det någonting du har tänkt på och ge en chans eller något sånt? Liksom och kanske inte behöva och coacha utan rätt och sätt bara leva av sponsorer och sådana ting. Jo, självklart. Det har nog både jag och sambon tänkt lite också, varit inne på att går det så pass bra sen. Hon har ju redan tagit proffskortet. Hon är ju proffs i figure. Så att nu är det ju min tur att försöka ta min del nu då. Så att när vi båda är det så ska vi försöka göra så gott vi kan sen, att utvecklas och göra en bra proffsdebut. Och går det bra där, att man får så pass bra sponsorer att de kan erbjuda en lön och så vidare, så självklart, det hade varit en dröm att kunna jobba med det. För idag så jobbar du då fulltid som coach, PT? Jajamän. Vad slags kunder är det du har? Är det atleter eller är det vanliga mannen i gatan? Det är väldigt blandat faktiskt. Jag skulle säga 50-50 ungefär. Det var väldigt mycket atleter från början när vi startade upp där 2017-18. Då var det främst atleter. Men sen har det blivit mer åt vanliga lifestyle-kunder. Vilka kunder tycker du är enklast? Enklast är lifestyle, definitivt. Mm. men mest roligast skulle jag säga är tävlande klienter. Mm. Har ni en egen klubb och sånt också, som att folk tävlar för er eller? Ja, jajamän. Arisen by JNS har vi. Okej. Hur många atleter har ni med i klubben? Jag tror vi är runt 65-70 personer. Sen är inte alla aktivt tävlande just nu, men jag skulle nog säga att kanske 35-40 är aktiva. Okej, ja, så pass ja. Så då reser ni med på alla tävlingar och coachar på plats också då? Jajamän.
Och hur funkar det när du själv tävlar? Det går helt okej så länge det inte är samma helg som jag själv tävlar. Jag hade två killar på VM nu när jag var i Spanien. Och det var väl ganska tufft för jag kunde inte vara där på plats. Och det är ju svårt att skriva och hålla att coacha över telefon när de också inte riktigt har tillgång till telefon. När man är backstage och de ropar upp, och i Spanien så är det lite manana. Mm. Så det är tidsmässigt vet man inte riktigt när de ropar upp en, och så helt plötsligt står de där utan telefon och då har de inte direktiv från mig vad de ska göra och så vidare. Mm. På så sätt var det ju väldigt svårt med helgen, men jag tror att hade jag varit på plats hade det varit enklare, men samtidigt så hade det nog kunnat förstöra mycket av min form om jag var där en dag innan tävling själv. Mm. Ja, exakt. Men två, tre veckor ut och så, det är inga problem. Jag coachade ju på SM när det var 2 veckor ut till Better Body Challenge. Och det gick oerhört bra. Vi hade ju, nu kommer jag inte ens ihåg alla placeringar, men jag tror det var några SM-guld bland annat. Okej. Okay. Så det gick väldigt bra. Själv då när du tävlar på för exempel tävlingsdagen, och då den kommunikationen du har med din coach, är det så att ni ser på formen typ varje timma och justerar utifrån det, eller? Ja, Callum gillar att jobba väldigt mycket så att han tar måltid för måltid. Jag skickar update 30 minuter innan varje måltid och så ger en direktiv vad jag ska äta. Okej. Ja. Mm. Den formen du är i nu, är det ditt livs bästa form? Ja, det skulle jag definitivt säga. Ja, du ser helt sinnessjuk ut. Tack så mycket. Är du sliten eller? Sån mentalt? Faktiskt inte. Jag hade ju hjälp av, jag har ju bara kört med Callum nu i 3 veckor. Jag hade Stefan Kinzel från Österrike innan dess. Ja. Och då, hans approach funkade inte så bra för mig. För jag var väldigt, väldigt sliten var jag. Men det är ju det, alla svarar olika. Stefan är en jätteduktig coach, oerhört duktig och väldigt kunnig. Men hans approach funkade inte bra för mig och vi klickade inte så bra som coach och klient heller. Jag behöver en coach som är väldigt lik mig själv när jag coachar mina klienter, som finns där ofta och som har lite humor och faktiskt har lite ironi också för den delen. Jag känner att man ska inte ta allting på så jävla blodigt allvar hela tiden. Man måste kunna skämta, även om det är seriöst allvar, så måste man ändå kunna skämta lite. Exakt. Jag hörde förresten häromdagen en av de podcasterna som du och Zack kör. Mm. Och denna var väl, om det var några veckor innan Better Bodies Challenge då. Jag tror jag minns riktigt om jag säger att du då hade minskat kalorierna ifrån, var det 3600? Mm. Så du dietade då på 3600? Jajamän, jag började med Stefan på 4700 kalorier började jag dieten på. Sen var det så, droppade du vikt på det, på 4700? Faktiskt. Det var helt sinnessjukt. Ja, så att det var ganska sjukt hur ämnesomsättningen var så pass hög då. Men sen, det var ju extremt tung träning och mycket cardio också bara. Hur mycket cardio då? I början så började jag på en timme, så det var 45 minuter trappmaskin, 15 minuter cykel. Okej. Var det. Sen i slutet, innan jag bytte från, precis innan jag bytte till Callum, så sista upplägget jag hade från Stefan så pushade han mig väldigt hårt, och det jag kände att där klickade det inte längre, det var där det skar sig. För han sänkte mig till 1900 kalorier och jag körde 3 timmars cardio. Så där blev jag väldigt, väldigt sliten och kände liksom att nej, nu känns det som att han inte riktigt finns där på samma sätt som så som jag behöver och så som det kändes innan. Så att det första Callum gjorde när jag gick över till han var ju att sänka kardion till en timme och ta bort kolhydraterna helt och höja fettet jättemycket. Okej. Och höja fettet jättemycket, hur högt vill jag säga då? Från 35 gram upp till 140. Okej, ja, det är lite skillnad. Ja. Och då känner man sig lite bättre också. Oh ja, så det är som nu, vi kör ju en fat load och det gjorde vi samma inför Spanien också.
Att vi pressar in triglycerider i glykogendepåerna. Mm. Eftersom musklerna binder ju både glykogen och triglycerider, så att de blir mättare på ett annat sätt och man fortfarande håller lite fyllighet fast man går utan carbs. Mm. Och det blir också en väldigt större superkompensation då när kolhydraterna kommer in när man väl börjar ladda. Man behöver inte ladda på lika mycket carbs då man redan har mättade triglyceriddepåer i musklerna. Exakt, exakt. Tufft. Men hur lågt har du ligget nu? Var ligger du på kalorimängden nu? Nu så här mellan tävlingarna? 2050 ligger jag på nu och en och en halv timmes cardio ungefär. Men det är väldigt lågintensivt, så att det är inte så jobbigt där inte. Nej. Men då är det väldigt lågt med kolhydrater och ganska högt på fettet. Så huvudet fungerar det i alla fall. Oh ja, jag får ofta höra från vänner och folk på gymmet och så att jag ser så oerhört fräsch och pigg ut för att vara den där depletion. Och jag tror det har väldigt mycket med fettintaget att göra, för trots att jag ändå äter 40 gram eller 50 gram havre om dagen så ligger jag ändå i ketos. Exakt. Så skallen är verkligen med, jag känner mig pigg, jag kan tänka, jag kan jobba normalt. Så jag känner mig mycket fräschare och piggare än när jag hade mycket mer kolhydrater och lägre fett som det var innan. Mm, mm. Sån off-season, då om jag tänker om du startade då dieten på 4700, hur högt ligger du off-season då? Det är faktiskt olika. Jag har haft perioder då jag legat upp runt 5,5-6 tusen. Sen när jag innan jag började med Stefan så hade jag en ganska dålig aptit hade jag faktiskt. Jag låg faktiskt lägre än när jag började med Stefan. Jag låg på 3,5, så när han höjde mig till 4,7 då gick jag ner i vikt istället. Herregud. Men du säger upp mot 5,5-6 tusen. Hur fan klarar du att äta så jävla mycket? Du har stor aptit, räknar jag med. Ja, alltså det är från period till period, men när allting är 100% liksom i omgivningen och allting känns bra med jobb och så, då har jag en väldigt hög aptit och kan äta väldigt mycket. Sen är det ju det att vissa käkar ju 100% clean, liksom kyckling, ris, havre, that's it. Mm. Jag brukar oftast ha utfyllnad, att jag har lite riskakor, majskakor, kan lägga in lite lättmjölk, sojamjölk, jag har nog fullkornsbröd, bagels, cornflakes och så vidare. Sen jag jobbar ju väldigt mycket med måltidstiming också, så jag har en del socker under off-season fast jag lägger det kring träningen, och då brukar kalorierna gå upp lite grann. Exakt. Kör bara en kort reklampaus igen. Är du en av alla oss som drar på Harrytur till Svenskegränsen och Svinesund för att köpa billig mat och kosttillskudd? Nästa gång du drar så bör du absolut ta turen inom hälsokostbolaget vid gamle veteranen på Svinesund. Med svenska priser får du där köpt allt du tränger av kosttillskudd, träningskläder, hudvårdsprodukter och hälsokost. Med ett stort och brett sortiment finner du alltid det du är på jakt efter. Och när man toppar det med kunnig personal, personlig service och urslåliga priser, så blir du alltid en meget förnöjd kunde. Hälsokostbolaget lagerför en mängd anerkända varor och märker, och i hela november månad får du 15% rabatt på hela sortimentet av PVO om du uppger kodordet Gymbros. Alltså, om du uppger kodordet Gymbros så får du under hela november månad 15% rabatt på hela PVO-sortimentet hos Hälsokostbolaget. Då är vi back. Min nästa fråga är, nu under dieten, kör du någon gång några cheat meals? Jag har haft några cheat meals och refeeds ganska kontinuerligt under dieten har jag. Stefan, han hade ju en approach att han körde väldigt, väldigt lite refeeds. Jag tror han gav mig totalt 3 refeeds på 17 veckor. Men som tur är så, jag har ju hållit på med det här så länge, så jag la faktiskt in refeeds när jag kände att nu behöver jag, så att jag inte gick ner mig. För jag tror att jag hade bränt bort väldigt mycket muskler om jag inte hade lagt in dem.
Men sen nu när jag börjar köra med Callum, han har ju en liten annan approach där. Han anser ju att han lägger in refeeds när det verkligen behövs, så att man märker att prestationen går ner, man är hängig, man är trött, man är inte lika alert i träningen, då lägger han in refeeds. Igår hade jag ju som sagt, jag käkade fritt på morgonen, jag hade ett väldigt litet cheat meal på kvällen, alltså vi snackar 600 kalorier blev det ungefär efter träningen där bara. Så att annars, jag tror inte att vi får se här hur vikten ser ut nu inför Danmark, men jag är ganska säker på att om jag går ner mycket nu redan den här veckan, då kommer han lägga in ett cheat meal redan i helgen innan vi fortsätter depletion inför Danmark. Ja. Och då när vi snackar cheat meal, är det då vad du än har lust på, pizza, hamburgare? Det är sällan pizza faktiskt, för det brukar min mage brukar inte må så bra med av allt gluten. Sen tycker jag att det är väldigt mycket fett i det också. Men just nu, som sagt, nu är kroppen van vid fett, så nu tror jag säkert kroppen skulle må bättre om jag tog en pizza än om jag tog typ sushi. Så att allt beror lite på vad man är van vid. Men vi får se vad Callum säger här. Om det blir en cheat meal nu i helgen, så skulle det bli intressant att veta hur hans approach är där faktiskt. Men vanligtvis så brukar det kunna bli att man käkar Subway och mackor, lite extra gröt, lite extra havregryn. Kunna köra kanske några bagels innan träningen, eller någon donut eller muffins och så vidare. Och så efter, jag älskar teriyaki, kött och ris, kinakäk och sushi och så. Så det brukar kunna bli en del sånt också under cheat meals. Det låter som du har lust på det mesta. Ja, det har Ja, jag. det Det förstår mesta går ner. jag. Ja. Men man kan då säga att du autoreglerar när du har ett cheat meal eller refeed då. Exakt, och beroende på hur pass tom jag är, så bestämmer jag kostnaden utifrån det också. Sen angående cheat meal så hörde jag också på när du och Zack snackade att det var sån här calorie challenge. Du hade varit uppe på, var det närmare 20 000 kalorier på 10 timmar. Ja, jajamän. Jag tror aldrig jag har hört något liknande. Vi hade en challenge, jag, min sambo och två vänner uppe i Sundsvall. Det var nyårsafton 2019 eller 2020, det måste det ha varit. Och jag hade som mål att käka 20 000. Hassan, polaren då, han hade som mål att äta 30 000. Sara hade mål att äta 15 och tjejkompisen hade mål att äta 10. Så jag landade kring, jag tror det var runt 18 000 ungefär. Och vi började ju äta, vi klev ju upp väldigt sent efter nyårsafton, så vi vaknade ju typ vid 12 och slutade äta vid 10 på kvällen. Så vi hade 10 timmar på oss, så det blev 18 000 på 10 timmar. Men du måste ha varit spyfärdig då. Ja, det var. Men vi var inte så taktiska heller, för det första måltiden vi hade var som Pizza Hut-pizza. Så vi drog i 6 500 kalorier i bara som pan-pizza som första måltid, så det växte ju i tarmarna. Ja, det är imponerande alltså på 10 timmar. Fan, om du hade fått 24 timmar på dig då hade du klart en 25 000 i vart Ja, fall. det tror jag faktiskt. Då hade man hunnit vila lite emellan. Men det som är mest imponerande är faktiskt min sambo. Hon åt, jag tror hon åt 15 eller 16 000. Hon åt nästan lika mycket som mig. Och då väger Så hon att, några kilo mindre än dig också. ja, off-season så är det väl runt 25 kilo mindre. Åh, herregud. Så att hon äter mycket. Ja, det förstår jag då. Med tanke på vad jag såg, han Fouad hade ju också någon sån 15 000 kalorier challenge. Det var väl så vitt han klarade det. Jag tror nästan att han klarade det. Så, och han är ju en 130 kilos karl, så ja, imponerande. På tal om den här podcasten som du och Zack kör. Varifrån kom idén till den? Oh,
Det är en bra fråga, nu minns jag faktiskt inte. Var det sån i dietånger eller? Ja, det var väl lite, alltså jag minns vi, hur fasen var det nu? Vi träffades, vi började ju skriva under början av dieten där. För jag började skriva med Zack redan innan jag började dieta. Och frågade lite hur hans coach var, för han har ju Stefan Kinzel. Så då blev det att med tack vare Zacks rekommendation då så kontaktade Stefan där, och sen blev det att vi blev ganska tajt för att vi hade samma coach och så. Jag åkte upp till Stockholm några gånger och så blev vi väldigt, alltså sådär väldigt fort. Så då var väl där idén kom att men fan, vi startar en YouTube-kanal som både har podcast och där man får följa våra resor nu under tävlingssatsningen. För det finns ingen svensk YouTube-kanal som har det som vi erbjuder. Och det blev ju väldigt lyckat. Det är ju många som redan har börjat prenumerera och som pratar väldigt gott om det. Så att vi kommer nog fortsätta med ett bra tag, känns det som. Ja, det är kul. Det är väldigt roligt. Vi behöver fler sådana här i Norden, absolut. Verkligen, verkligen. Du är sponsrad av bland annat Better Bodies och Gasp. Jajamän. Har du varit det länge eller? Jag var med Better Bodies. Jag var Better Bodies atlet 2016 till 2017. Sen blev det att jag var tvungen att säga upp dem för att jag blev butikschef på MM Sports och då krockade det med dem. Så blev jag fullsponsrad MM Sports atlet. Sen kom jag tillbaka när jag slutade jobba på MM Sports och började jobba som försäljare för gymutrustning. Då började jag, då tog jag kontakt igen med Better Bodies och Gasp, och jag var ju varmt välkommen tillbaka, men då blev jag fokus, blev väl Gasp då, men även lite Better Bodies också. Så sen 2018 är det nu. Har du något tips till, det är många atleter som drömmer om att få en sponsor, och just Gasp och Better Bodies är ju väldigt, väldigt eftertraktat. Hur går man fram? Hur gick du fram? Var det de som kontaktade dig eller var det du som kontaktade? För min del var det faktiskt Helena Alsson Ice som tog kontakt med mig efter SM 2016. Så pratade hon gott om mig till Mikael Johansson och de här och fixade in mig tack vare det där då. Sen 2018 så blev det att jag minns att MJ, han hade lagt ut ett inlägg på sin privata Instagram om att de skulle spela in en Life of Iron, några episoder där man får följa en skandinavisk atlet med deras satsning inför tävlingar och hur deras liv är typ. Och om man nu ansökte om det och blev mottagen och det passade in liksom i allt de ville ha, alla punkterna, så skulle man bli fullsponsrad. Så då skickade jag in ett meddelande till Mikael och sa det liksom att ja, men jag har ju varit sponsrad av er innan och nu ser det ut så här, jag ska köra inför SM i bodybuilding 2018 här och det här och det här. Och det, jag passade in i alla punkter, så då blev det att jag spelade in några avsnitt där med deras fotograf Nick Del Toro där från USA. Så han kom till Stockholm och så åkte jag upp och körde några avsnitt där. Så det finns på YouTube också, Life of Iron. Okej, coolt. Coolt. Så där började det. Ska vi så, då får vi ta en kort reklamfilm igen här. Strax tillbaka. Odin Nutrition är en liten familjebedrift med fokus på att skilja sig ut från mängden, och de tar in produkter som ingen andra har. Önskar du Noah och markets bästa produkter, så är Odin Nutrition kosttillskuddsbutiken för dig. De har jämnlevering i Bergen och sänder över hela landet. Så ta en tur inom odinnutrition.no där du kan bruka koden GYMBROS för 15% avslag på priset. Alltså koden GYMBROS ger dig 15% avslag på priset hos odinnutrition.no. Då är vi back. Du bor i Jönköping. Stämmer bra. Hur är vad ska jag säga, träningsmiljöet, byggarmiljöet där? Är det många som tävlar? Nej, det är det faktiskt inte. Men det är både jag och min sambo. Vi tycker det är faktiskt väldigt skönt att det inte är så jättestort här i Jönköping.
Det är vi och några stycken till, och många av dem som tävlar här är faktiskt våra egna atleter också, så att det är kul. Det är ni som har satt igång hela tävlingsgrejen där. Ja, lite, det känns lite så. En större del av det i alla fall. Men är du ifrån Jönköping? Är du född i Jönköping? Nej, jag är faktiskt från en bit utanför Åre, Östersund, Jämtland. Ah, okej, okej. Ja, för jag hör ingen sån Jönköpingsdialekt. Så. Nej, jag har väl en liten blandning av dialekten, skulle jag tro. Men många som är norrifrån, de hör ganska direkt att jag är norrifrån också. Sen många här från Jönköping, de brukar säga det bara, du är inte härifrån, jag kan inte koppla varifrån du är. Men det finns bra gym och sånt i Jönköping, eller? Jag skulle säga att det finns ett bra gym, intensgym, som vi tränar på. Det är oerhört bra, väldigt, väldigt bra, och bra maskiner, fullt med hammer strength. Ägaren Robert är helt suverän, och ja, det är klockrent. Bra personer som tränar, och bra alltså, atmosfär, bra musik och så vidare. Så att, vi trivs väldigt bra där. Sen kunde det såklart ha varit lite större, men det är ändå inte så många som tränar, så att det känns aldrig att det är så smockfullt eller så. Det känns aldrig jobbigt att man måste stå och köa på maskiner och så. Ja, det är gott. Är du en sån person som tränar på morgonen eller på kvällen? Vanligtvis under off-season är det kvällen. Men nu under dieten har det faktiskt varit förmiddagsträning. Och det är främst just för att det är mindre folk då, och det är mindre personer man känner och så, och då kan jag fokusera på mitt och liksom bara köra mina hörlurar och hood in på och bara stänga av allting. En ting som jag själv sliter något jävligt med i slutet av en diet, det är sömnen. Hur är den för dig med den fettprocenten du har? Den har varit helt katastrof under den perioden jag hade. Kolhydraterna var fortfarande relativt höga, och men fettet var väldigt lågt. Det var ju det att jag låg högt i kolhydrater, medel på protein och väldigt lågt i fett. Och det gjorde att jag blev extremt hungrig, och speciellt med all den kardion. Jag hade jättesvårt, jag sov 2-3 timmar och vaknade hela tiden. Så jag var riktigt, riktigt förstörd, och det kan man se också om man går tillbaka på mina inlägg sen innan, att jag ser mer sliten ut i ansiktet och så än vad jag gör nu, även om kalorierna är ungefär detsamma. Men nu sover jag som en bebis, jag sover jättebra. Ja, du slipper väl också den, man är väl lite hungrig på samma sätt när du ligger så högt på fettet? Du håller blodsockret jämnare? Precis, jag har ju blodsockermätare som jag brukar kolla i alla fall var och varannan dag. Och det är ju sällan att det ligger över 4. Det brukar ligga runt 3,84 konstant hela tiden. Okay. Huh. Så att det ligger väldigt bra till. Och jag känner ju aldrig att jag får inte blodsockerfall heller på samma sätt nu som jag fick innan. Jag kan få det om det är så att jag sticker iväg i pulsen under kardion. Men jag har fått skäll av Callum att jag får inte köra så hårt. Så att jag har blivit lite slöare i kardion nu på hans order. Och efter det så har jag faktiskt inte fått någon blodsockerfall alls. Så det känns jättebra. Härligt. Just det med sömnen är ju så jävla viktig för allt. Och det är väl också en ting du märker, att formen din är väl egentligen mycket bättre nu då när du sover så gott också? Ja, enormt mycket bättre. Och jag tror också det har lite med det att göra, att jag ser fräschare ut och så, och är piggare under dagarna när jag pratar med folk. Och när jag är på gymmet, jag känner att jag får kontakt mycket lättare, får pump mycket bättre, starkare, mer uthållig. Allt känns liksom, allt påverkas ju av sömnen. Och ett annat exempel var nu när vi var i Spanien. Så efter att jag körde mensfysik, så jag hade Anders Lundgren där på plats som hjälpte mig som assisterande coach. Och han sa det, bara lägg dig ner och försök sova nu. Och jag vet inte, det är en del atleter som gör det, men jag är en stor förespråkare för att om man tycker att det är gott eller tycker att det funkar, men alkohol. Alkohol på tävlingsdagen. Så jag drog i mig faktiskt, Anders drog och köpte 1 liter blended scotch whisky åt mig kvällen innan. Och när tävlingen var klar på söndag kväll, då hade jag så lite kvar av den biten. Så att det blev väl 700 milliliter stark sprit på tävlingsdagen.
Du var i ganska fin form då. Jag var väldigt, väldigt fin form. Lugn och harmonisk. Du somnade i vart fall gott på kvällen där då, tänker jag. Oh ja, och Zack sa det. Han bara, fan, han har legat och snarkat här i 2 timmar. Och det var liksom 2 timmar innan jag skulle upp på scen. Men det var tecken liksom, att får man sömnen, jag brukar ju alltid ha lite nerver på tävlingsdagen som alla har. Mm. Men nu liksom när vi, Callum sa det också liksom, ta alkohol när du känner att du behöver det. Och det gör ingenting om du blir, if you get a little bit tipsy, it doesn't matter, it's just good for you. Så att jag blev lite salongsberusad, och det gjorde att jag somnade, och jag sov som en sten. När Anders väckte mig där, jag bara, vart är jag liksom? Jag kände som att jag hade sovit i 2 år. Och han sa det, han bara, men vi kollar formen nu. För han kände på sig redan innan, får han sova nu, då kommer formen bli ännu bättre. Och it makes sense, jag kände det också. Så när jag drog av mig kläderna sen inne på toan och kollade, bara ådrar överallt, och separationerna var ännu djupare. Jag hade bara torkat till liksom. Jag såg scenerna vid transversus abdominis liksom, allt var, fanns ingen vatten kvar någonstans. Ja, så det var både en kombination av alkoholens uttorkande effekt, den diuretiska effekten, plus att jag fick sova då. Mm. Så att, det är en rekommendation. Om man faktiskt inte har så svårt för alkohol, så var inte rädd för det. En 75a whisky, det är, precis. Det är receptet. Exakt. Ja, blir det samma i Danmark nu eller? Det tror jag. Callum kommer ju från England där också, och även min poseringscoach John Lofthouse, han är ju coachad av Callum också. Mm. Så att båda de kommer ner. Cal har totalt, det är jag, det är Mikael från Danmark och Heidar från England, och så Johns flickvän. Så vi är 4 atleter som man har i Danmark. Så han kommer ju hålla koll på mig på plats redan från fredagen till tävlingsdagen då. Och känner jag honom rätt, så kommer vi köra på samma upplägg, så det kommer nog bli lite sprit där också. På tal om sprit, sån vanligtvis off-season och sån, är du, tar du en fest någon gång ibland eller? Stor whisky älskare, ja. Okay. Whisky och rödvin. Men är det en whisky det är snack om då, eller går det en flaska? Nej, men det är lite grann. Jag kan visa här faktiskt om mitt whisky-skåp här. Jag vet inte om man ser. Ja, så det. Så det är en liten härlig blandning av lite Highland Park, olika cask strength-varianter, Spirit of Wayan. Ja, ganska många olika varianter av... Framförallt scotch. Jag är en stor scotch-älskare. Såklart bourbon gillar jag också, men scotch framförallt på hösten, vintern, när det är lite kallare ute, så kan det vara skönt med lite varmare, starkare kryddighet i whiskyn. Ja, det är möjligt. Jag har aldrig förstått mig på whisky. Man är ju det. Antingen älskar man det eller så avskyr man det. Exakt, exakt. Ska vi så... Jag har bara några smågrejer igen jag har lust att gå igenom. Det är ju nu en och en halv vecka cirka till Danmark. Hur känner du dig nu inför den tävlingen? Känner du dig liksom, och så säger jag, har du någon sån typ som prestationsångest eller något sånt? Eller gläder du dig bara? Jag är faktiskt extremt harmonisk av mig just nu. Det känns som att jag har hittat ett läge, både mentalt och fysiskt, där jag mer eller mindre bara glider in liksom in mot tävlingen nu. Så att det känns extremt bra. Det kändes bra redan under tömningen inför Spanien. Jag var pigg, alert, fräsch. Allting kändes som att det bara gick på spår. Och det är samma sak nu direkt från att jag klev av scenen. Jag var glad hela peak weekend, tävlingsdagen, jätteglad. Lugn, harmonisk, sov bra. Och samma sak från att jag klev av scenen tills idag också. Så jag tror det kommer hålla i sig. Mm. Och tror du att du tar proffskortet nu eller? Det är många som tror det. Och jag kan säga så här, att jag var väl lite skeptisk efter Ungern. För där gick det inte så bra. För där, vi tog inga chansningar där. För jag trodde att jag var kortare än vad jag var.
Vilket innebar att vi pressade ner mig 3,5 kilo eller nästan 4,5 kilo i onödan. För jag var ju längre än vad jag var. Så att jag ser ju som bäst, jag ser som bäst ut kring 89,5-90 kilo, min bästa senvikt. Då ser jag fyllig och hård ut. Och i Ungern hade jag en senvikt på 85,8. Oj, ja det är lite skillnad. Så att, ja, så där blev det ju en, jag tror det var antingen var den sjunde eller den åttonde plats det blev i Ungern. Och av sex, jag tror det var 16 eller 17 personer. Och efter det så kände jag var lite skeptisk där hur det skulle gå i Spanien. Men sen då kom jag i kontakt med Callum och jag kände bara hur formen blev bättre och bättre. Jag tolkade till och sömnen blev bättre. Jag blev mer harmonisk i mig. Då kände jag liksom att fan, det kan nog gå bra i Spanien. Och det gjorde det ju. Det visade ju sig liksom att det var ju min klass, eller min och Saks klass, det var ju den svåraste klassen av alla klassiklasserna i Spanien. Mm. Och de som vann de andra klasserna i klassikfysik, alltså klass A och klass C, de var ju tydligen sämre än vad jag var fysikmässigt. Så att, det var ju extremt nära. Det var ju vi som var i topp tre i klass B som var de bästa i klassik-lineupen. Så det var ju väldigt, väldigt nära proffskort här i Spanien. Så att det känns faktiskt som att det kan gå hela vägen i Danmark, eftersom där är det ju dessutom topp tre overallen som får proffskortet. Okej, det är topp tre. Ja. Mm. Och du kommer köra då mäns fysik där också, eller? Först. Ja, alltså, precis. För vi fick ju så bra effekt fysiskt av det, att jag torkade till och fick ut koldatan så pass bra, plus att jag fick känna på scenen och så. Mm. Så att vi kommer köra samma approach där också i Danmark, just av den anledningen. Mm. Då är det massa övning på mäns fysikposeringar nu då, eller? Det är det. men säg nu att du skulle ta proffskort i mäns fysik. Ja, den tanken har ju faktiskt slagit den. Och Sara, min sambo, har ju skämtat lite om det också. Hon bara, fan jag vill inte vara tillsammans med en mäns fysik kille. Men ja, hon tyckte det såg bra ut i Danmark, så jag tror hon ångrar sig lite där. Men är det nej, så? Vad skulle du säga det? Nej, jag skulle säga det. Blir det så att det skulle gå så bra? Att jag tar, nu tror inte jag det, för de killarna som kommer. Jag vet två stycken killar som Callum har som kommer köra mäns fysik i Danmark. De är sinnessjukt bra. Alltså otroligt bra. Mm. Så att det är i så fall om de vinner sin klass och jag skulle vinna min, och att det blir en, att jag tar topp tre overallen där då. Det är väl så då det skulle bli, men ja, vi får se. Alltså, jag har ju ingenting emot det så sätt, för jag vet ju liksom att jag är så nära i båda klasserna. Så egentligen spelar det egentligen ingen roll vilken av dem jag tar proffskortet i nu. Såklart det är roligare om jag tar det i min huvudklass, klassisk fysik. Mm. Men tar jag det med en fysik så kommer jag ju oavsett köra klassisk fysik som proffsan. Ja, det var det jag skulle fråga. För oavsett om du tar proffskortet i mäns fysik så kan du tävla i vilken kategori du än vill. Stämmer bra. Mm. Okay. Så då blir det ju, jag får ju väga, nu får jag väga 89,3 kilo. Eller nej, 89 prick blir det. 89 kilo i klassisk fysik som amatör i MPC. Mm. Som proffs får jag väga 94,3. Så att det är 5,3 kilo mer jag kan lägga på mig där. Det är ganska mycket kött. Det är oerhört mycket. Men det är ungefär 1,5 år off season då, så är du där. Ja, det blir något sånt. Ja, det ska bli jävligt spännande att följa med och se hur det går alltså. Tack så mycket. Är det sista tävlingen nu för denna säsongen då, eller? I Danmark? Ja, tanken är det faktiskt. Att även om, säg att det skulle bli att jag vinner min klass men inte tar topp tre overallen, så att jag precis halkar på mållinjen, så kommer vi nog göra så att jag vilar i så fall en månad och sen kliver jag på diet igen i slutet av december och så kör jag i februari-mars igen för att det är så nära. Mm. Mm. Men bara så att kroppen får vila lite grann och man får fira jul och nyår och sådär och slappna av lite innan man fortsätter jaga kortet. Då. Ja, exakt. Då låt oss säga att det inte går helt vägen nu och att du då ska upp på scenen igen till våren. Hur mycket släpper du upp dig off-season då? Det brukar inte vara så mycket. Jag brukar oftast få höra från andra att jag håller formen väldigt bra off-season. Sen är jag ju så självkritisk. Jag tänker hela tiden att jag kan då alltid vara hårdare. Mm. Men vanligtvis brukar jag inte gå över 8% kroppsfett. Brukar jag inte under off-season.
Så att det är inte så mycket. Sen lägger på mig vätska väldigt lätt däremot, så det brukar kunna bli en hel del vätskevikt som jag lägger på mig. Men det försvinner väldigt fort redan första 2 veckorna när jag börjar dieta. Men är det så nu att jag inte tar det i Danmark, så kommer jag ju hålla formen extremt mycket noggrannare. Så jag kommer inte gå över 95 kilo då i så fall. Nej, okej. Du håller dig helt i närheten liksom. Ja, att jag max går upp kanske 1% kroppsfett på sin höjd. 1-2%. Som sagt, det ska bli väldigt spännande att följa med och se hur detta går. Tack så hemskt mycket. Vi kryssar fingrarna. Och är det någonting du har lust att promotera eller säga sådär helt till slut? Om någon vill ha hjälp av dig med coaching eller något sånt, var hittar man dig då? Ja, är det så att man är intresserad av coaching av mig, så, eller Sara för den delen, så är det bara att dra iväg ett DM på Instagram eller skicka in en anmälan på vår hemsida arisenbyes.se. Sen vill jag också tacka enormt mycket för Gas på Better Bodies för allting de har stöttat nu här med tävlingarna och hjälpt oss ekonomiskt och så med alla resor. Och, så att det är oerhört mycket tack till dem. Och jag säger tusen tack till dig för att du tog dig tid mitt i preppen här och bli med här. Tack själv. Det har bara varit kul. Som sagt, man försöker hitta på så mycket som möjligt för att få tiden att gå. Ja, exakt. Så det har varit en väldigt trevlig stund. Ja, härligt, härligt. Då sa Joar, tusen hjärtligt tack. Du kan väl bara hänga kvar lite, så ska jag bara avsluta här. Så bara vi tar ett par ord till. Då är vi tillbaka, eller jag är tillbaka rättare sagt på torsdag. Och då kommer din kompis Zack, kommer med då. Riktigt kul. Då säger jag tack för idag, folkens. Och ha det gott.